anslagen 19.00 till att vi är lite halvlek på den här Må bra-festivalen. Därför tänkte jag att vi kanske måste värma kropparna lite mer. Så Simon, vi kör någonting. Dansa då! Ja, det har kommit kanske lite nya människor också här, jag vet inte. Fram lite då! På gatan finns det massa bilar. Massa vackra fina bilar. På gatan finns det massa stilar. Massa olika gångstilar. Några trippar fram på tårna. Några haltar fram i krycka. En annan går och lutar framåt. En annan går och lutar bakåt. Hej bilar, gångstilar. Du som trippar fram på tårna framåt och bakåt. Ja, hela gatan, hej. Hej bilar, gångstilar. Och du som trippar fram på tårna framåt och bakåt. Ja, hela gatan, hej. Jag springer runt och säger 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 hej. I skogen finns det massa grenar. Massa vackra fina grenar. I skogen finns det också stenar. Massa vackra fina stenar. Och du kan också hitta svampar. Och en björn som står och stampar. Blåbär, hallon, lingon, buskar. Massa vackra fina buskar. Hej grenar, hej stenar. Tjena alla svamparna och björnar och blåbär. Hallon, lingon, hej. Hej grenar, hej stenar. Tjena alla svamparna och björnar